Eddie! Förgrömmade rockdåre! Det har blivit dags för Eddie-hörnan igen. Enligt luftkaffe.se så är det nu 1950 förhandsbokningar och skinsa på filmen om Eddie Medusa, eleganten från vidderna. Och releasen av filmen blev också uppskjuten men ska börja levereras från och med imorgon den 4 mars om allt går enligt planerna. Musikfilmsfestivalen Music Dock i Göteborg 25-28 mars kommer då också de att visa filmen. Och det ryktas också om en eventuell visning av dokumentären på Sveriges Television. Det är mycket på gång alltså kring Errol Norstedt, eller för de allra flesta mer känd som Eddie Medusa. Norska konstnärinnan Bodil Furu fick en av de allra sista intervjuerna om Errol 2001 och fick då bland annat veta hur namnet Eddie Medusa kom till. Sen såg jag ett program på TV om sådana här maneter, polypmaneter som sitter fast på stenar nere på botten. De lever ju hela sitt liv där, fastsatta i botten med en fot så här, polypmaneter. Men det finns en tid då när de förökar sig, då kommer deras, så att säga, deras barn då kommer ut i men de knullar inte, så hemska är de inte. Jo, deras barn då, så att säga, de kommer ut i fritt simmande då, under en liten period, så de ska kunna leta upp sig en egen plats. Och de kallas då för medusor. Medusa, Medusa, tänkte jag. Och så sätta där, Eddie Medusa. Ja, det blir bra. Det fanns folk som trodde att jag menade Eddie Medusan, alltså med snusdosan, Eddie Medusa. Men det var inte, det var frisimmande polypmaneter i ett stadium av sitt liv. And we're going 4, 3, 2, 1. Catching the fun that is showing. 1, 2, 3, 4. Rounding around 4, 3, 2, 1. Slowing it down. Cause tonight we're really gonna paint the town. There's a rumbling and a roaring when a pack is getting into town. My name is Bob.
always known that Bob Lewis. Bob Lewis, eller Eddie Medusa med Let's Go, från plattan Scope som släpptes 2001 och som också blev det sista studioinspelade albumet med Eddie. It's the Eddie Medusa Disco and Rock and Roll Show! En som både turnerat med och även varit en god vän åt Errol Norstedt är musikern Peter Melin. Han skrev, han hade ju rätt många låtar som låg på svensktoppen. Det är väl Evert vart väl känd egentligen. Och så började han i ett dansband från början. Och det var, ja, lite svårt att tvätta bort den där stämpeln. Det var brorsan hans, tror jag, som hade bandet. Anders Norstedts. Just det. Och han gjorde ju en soloplatta först. Han ser ut som Ted Gärdestad på den, på det omslaget, om du har sett det. Ja, väldigt olik, säger jag. Ja, men den är ju lite seriös. Men där märker man att han börjar tendens till att skoja till det lite. Han kör någon som heter Snuskig Blues. Jag vaknade i morse, hade hela tutet för med snus. För med snus. För med snus. Jag vaknade i morse, hade hela tutet för med snus. För med snus. För med snus. Det var min gamla faster som lagt dit den under min blus. För med snus. För med snus. Jag svalde under natten flera kilo General. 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 Jag svalde under natten flera kilo General. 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 Jag tålde inte snuset för jag är så lång och smal. General. General. Rockdåre!